Viktor Söderström, första målet i A-laget. Beskriv känslan. Ja, det var att någon såg trötta ut. Så jag tänkte, Robben sa att du är snabbare än dem, så du bara använder din snabbhet och så kommer du få chanser. Sen fick jag bollen där av Jocke. Så kom jag mot den, så petade jag bara förbi. Sen så tänkte jag bara att det vill bara skjuta och testa och sånt som händer. Kanske blir en retur för att det är blött i gräs och sådär, men det gick in direkt. Så det var skönt. Det var svårt att förstå när det hände, men det var skönt. Om man har följt dig tidigare så vet man att du producerar en del mål. Kan vi vänta oss mer i A-laget? Ja, det ska man nog kunna göra. Vad har du för mål med din karriär? Du har gjort ditt första mål i A-laget i BP. Vad är nästa steg? Det är, alltså, man vill spela de stora ligorna såklart. Men man måste ju börja oftast här hemma i Sverige. Så jag får tänka på det nu och försöka prestera här. Så måste vi se vad som händer längre fram. Grattis till att du avgjorde mötet mot Umeå. Tackar.